Hallå gott folk, välkomna tillbaka. Det är dags för en ny recension med mig, Thomas ConraDargo Engström. Här i min videoblogg som jag kallar ConraDargo Recenserar. Där jag då varje vecka tar upp ett sällskapsspel som jag förklarar hur det går till, vad jag tycker om det för någonting. Den här dagen så kommer jag att ta upp ett spel som blev lite spontant utvalt. Jag var nämligen på en spelkväll hos en kompis nu i veckan. Vi spelade då just det här spelet och jag tänkte efteråt att varför spelar jag inte det här oftare och vad sägs om att kanske recensera det? Speciellt nu när jag då hade nyligen spelat det och man har reglerna fräscha i minnet och sådär. Även den här gången så kommer jag att ta fram en gammal kultklassiker, precis som när jag recenserade Drakborgen-legenden för en tid sedan. Så även det här spelet som jag nu ska plocka fram, det är alltså en sån här gammal kultklassiker som man faktiskt har gett ut på nytt fler än en gång dessutom, nämligen hela 4 gånger. Och det här är då den 4:e utgåvan som jag kommer att recensera och spelet heter Talisman. Talisman är ett äventyrsspel som är gjort av John Goodenough och även Robert Harris. Och det här är ett riktigt gammalt spel från 80-talet som sedan dess som sagt har getts ut fler än en gång. Och det här senaste utgåvan, den är från 2008, producerad av Fantasy Flight Games. Egentligen så är den här 4:e utgåvan, liksom ursprungligen så kommer den från ett företag som heter Black Industries. Men de gav ut spelet 2007, men 2008 då så meddelade de att de skulle sluta med sällskapsspel överhuvudtaget tillverka. Så därför tog då Fantasy Flight Games över istället och har således producerat ytterligare en ny utgåva där man har gjort om vissa kort och man har gjort om figurerna som tidigare var av papp så att de nu istället är plastfigurer som följer med. Och man har liksom förfinat spelet lite grann, försökt skriva om vissa regler, framförallt gjort en mycket finare manual eller regelbok än vad det var tidigare. Hur som helst, Talisman som sagt, gammal kultklassiker, ett äventyrsspel där varje spelare har en äventyrare som försöker komma över en krona, en slags kungakrona som gör att man får makten nog att egentligen kontrollera hela världen. Och den här kronan den har då legat på ett visst ställe nu i, jag vet inte hur många år, det stod någonstans i regelboken om den här bakgrundshistorien, men den krona som har legat hur länge som helst, bara folk vill ha då den här kronan för att kunna komma till makten. Och då spelar man här som en sån här äventyrare som då alltså vill försöka komma över kronan för att just bli liksom en ny kung egentligen. Det här är som sagt ett kärt gammalt älskat spel då, precis som Drakborgen-legenden, och fungerar riktigt bra även idag. Det håller sig även idag. Och för att inte liksom dra ut på den här introduktionen längre så ska vi nu istället kasta oss in i äventyret Talisman. Talisman är ett äventyrsspel där spelarna som sagt försöker komma åt den magiska kronan som finns avbildad här i mitten av spelplanen. Men vägen dit är lång och dessutom på spelbrädet indelad i 3 regioner. Vi har då den här inre regionen, vi har den mittersta regionen och så har vi en yttre region också som löper runt hela spelbrädet. Och det är just till den här inre som man då verkligen försöker komma till för att då komma över den här kronan genom att genomgå diverse prövningar som att spela tärning med döden och överleva attacken från en vampyr som suger ut ens blod. Men de här 2 inre regionerna är väldigt farliga sådana och därför måste då spelarna börja med att promenera runt i den här, just den yttre regionen under ett par spelrundor för att växa sig starkare genom de äventyr som då väntar här. Och eftersom detta är ett klassiskt fantasyspel så innefattar de här äventyren naturligtvis allt från möten med häxor och drakar till magiska stormar som tvingar en att sakta ner på farten eller porlande bäckar vars välsignade vatten gör en starkare. Och de här äventyren, de upplever man då alltså med en av 14 tillgängliga karaktärer varav jag har ett par stycken av dessa här i min hand då. Dessa är naturligtvis också sådana som man framförallt finner i sagor som till exempel orcher och troll, varav troll faktiskt är en av de bra som man kan spela som. Men vi har också en alv och en dvärg samt ett gäng människor. Och de människor vi ser här, det är klassiska svärdsfäktare såsom användare av magi. Så en av de här karaktärerna kommer man alltså få tilldelad sig och de skiljer sig väldigt mycket åt, dels genom deras unika förmågor som varje kommer med, men också startutrustning och hur fysiskt respektive mentalt starka som det är, liksom lyckosamma. Själva spelplanen, det här vackra spelbrädet vi då har framför oss, är uppbyggt av massvis med små områden som ni ser är indelade i små rutor.
Med allt från slott till tempel och öppna fält samt djupa raviner eller täta skogar. Och här sker då alltså alla de här äventyren man har, framförallt i form av de här äventyrskorten som ligger här borta, vilka man drar ifrån allt eftersom som man spelar. Och de här korten talar då om det till exempel är ett aggressivt vildsvin man möter, eller om det är en häxa vars konster kan ge såväl ökad fysik som förvandla en till en padda. Det här var den korta versionen av Talisman. Varje spelare har alltså en sån här unik äventyrare med sina egna förmågor och sin egen utrustning. Och alla karaktärer börjar här i den yttre regionen av spelplanen, som man då behöver gå runt i ett antal varv genom att slå en sån här tärning och sedan bara promenera då det antalet prickar som tärningen visar åt endera håll, vänster eller höger. Varje ruta på spelplanen talar sedan om huruvida man antingen ska dra ett äventyrskort och läsa det som står där och agera efter det. Eller om man helt enkelt läser det som står tryckt på själva spelplanen på det område dit man går. Och så gör man istället det som står där. Allt detta gör i alla fall att ens karaktär då växer starkare med tiden. Och så småningom klarar man inte bara av att finna sig i den här mittersta regionen, utan rent utav den inre, den här där kronan finns, och då kunna göra anspråk på kronan, vilket alltså avslutar spelet. Om ni nu vill få mer information om hur spelet liksom faktiskt går till när man drar äventyrskort, man förflyttar sig, man slåss och så vidare, då ska ni fortsätta titta. Men annars så räcker alltså egentligen det här som jag just har sagt. Det går bra för er andra att hoppa vidare till slutpläderingen av det här spelet, om ni då tycker att ni inte behöver någon lektion i spelmekanik. Men vi andra, vi börjar med spelkaraktärerna, alltså de här äventyrarna som delas ut och som är ens alter ego här i spelet. Som jag sa så skiljer sig de här dels genom olika förmågor och startutrustning, men också i 3 olika värden. Och för att vara mer specifik så heter dessa strength, alltså styrka, samt craft, vilket menas kunskap eller skicklighet, och slutligen fate, alltså ödets nyck, som talar om hur lyckosam en karaktär är. Det förstnämnda är fysiskt, alltså strength då naturligtvis. Den andra är mer psykisk, och som regel har de allra flesta karaktärer mer craft än strength, bortsett från trollet och krigaren som ju liksom är lite mer fysiskt lagda. Sedan finns det även en och annan karaktär med väldigt högt craftvärde och således också lägre strength istället, där 2 bra exempel är trollkaren och profetissan. Dessa värden fyller med i strider, och det är någonting som vi kommer in på lite senare. Fate slutligen gör att man får slå om sina tärningskast så många gånger som värdet visar. Och alla de här värdena nu som jag har räknat upp, de håller man reda på med just de här spelmarkörerna som jag har lagt här på sidan. Eftersom de här då kommer att justera under spelets gång, så då plockar man helt enkelt åt sig av de här markerna allt eftersom man spelar, beroende på om man då ska förlora eller om man ska öka i något värde. På sin tur så ska som sagt spelaren slå en sån här tärning, och den visar då hur långt man får gå på spelplanen i endera riktning. Det är helt upp till spelaren om han vill förflytta sin karaktär, sin figur åt antingen höger eller vänster på planen, men man måste gå just det antalet prickar då som tärningen visar. Man får inte gå mindre, man får inte gå längre. Och de flesta områdena där man sedan då kan placera sin karaktär innebär att man drar ett eller flera kort, som de här äventyrskorten som sagt. Man läser då vad som står på kortet, vad det är man möter eller vad det är som händer, om det nu skulle vara en händelse rent utav. Och så är det bara att agera ut efter det då. Skulle en strid uppstå, som fallet då skulle vara med den här goblinen, så är det så enkelt som att man bara slår tärningar. Man slår en tärning, lägger till det styrke- eller craftvärde som står tryckt på ens karaktärkort beroende på vad man möter för någonting. Och jämför sedan då den slutsumman mot det värdet som varelsen har plus en tärning då. Den här varelsen har styrka 2. Så att man skulle slå en tärning, lägga till 2 till det resultatet. Och så gäller det då som spelare att själv då slå en tärning, lägga till det styrka man själv har och försöka överkomma den siffran. Får man en slutsumma som ligger lägre än sin fiende, då tar man ett till skada och plockar bort en sån här grön livsmarkör från sitt spelkort, från sitt karaktärskort. Skulle resultatet bli lika händer absolut ingenting alls, och slår man ett högre resultat vinner man alltså striden. Varelsen dör då om man behåller det här kortet som varelsen hade som en slags trofé. För när man väl samlar på sig nog många troféer att deras sammanlagda styrke eller craftvärde uppnår 7, då kan man höja det värdet på sin karaktär permanent.
Så om jag till exempel då skulle slå ihjäl ytterligare 4 sådana här gobliner, då skulle jag ha ett sammanlagt styrkevärde av 8 i och med att den här goblinen då hade 2 i styrka. Så 4 stycken goblintroféer skulle vara värd 8 sammanlagt i styrka, och således skulle jag få ytterligare en sån här styrkemarkör i sådana fall. Om man hamnar på samma område som en motspelare kan man även då välja att inleda en strid. Och de genomförs på exakt samma sätt. Alltså man slår en tärning och så lägger man ihop sin styrka eller craft beroende på vad man är för typ av spelare. Men den som vinner får då istället bestämma sig för en av 3 saker. Antingen kan man ta ett sånt här guldmynt från motståndaren, från den som förlorar. Eller så kan man ta ett av de här många föremålen som man kan hitta i spelet och bära på sig. Då kan man sno en av motståndarens eller motspelarens föremål som han eller hon har hittat. Eller slutligen så kan man orsaka helt enkelt 1 i skada, så att motspelaren då tvingas plocka bort en sån här livsmarkör från sitt spelarkort. Exempel på de här föremålen man kan få ta på i spelet, det är allt från vapen som då ger +1 till tärningskastet när man slåss med styrka i strid. Eller så kanske man finner en magisk stav som tillåter att man hela tiden bär åtminstone en besvärjelse, alltså en trollformler. Och de gör i sin tur allt möjligt. Det finns fler sätt att få just besvärjelse på, och de går att använda för precis alla karaktärer. Det spelar ingen roll vem man spelar som. Däremot så finns det en viss begränsning, och det är att man får inte ha fler sådana här besvärjelsekort som ligger i den här högen. En karaktär får inte ha fler sådana här besvärjelsekort än antalet craftmarkörer man har, eller det craftvärde man har, delat på hälften avrundat neråt. Så för att förklara det här mer tydligt, om jag skulle spela prästen till exempel. Prästen börjar spelet med craft 4. Alltså kan jag ha max 2 besvärjelsekort så länge som jag inte då höjer det här värdet till åtminstone 6, varpå jag får 3 kort. Jag ska även snabbt säga att utöver föremål, vilka man kan bära max 4 stycken av, så existerar det även följeslagare. Allt från varelser och människor till packåsnor. Och alla de här följeslagarna, de erbjuder förstås sina respektive fördelar om man då lyckas få dem med sig. Och det var en liten längre genomgång av då Talisman. Nu har ni även fått en insikt i hur spelmekaniken fungerar när man går runt i den här världen. När man drar sina äventyrskort och man slåss mot monster och utmanar motspelarna. Och slutligen är man då tillräckligt stark för att klara av de prövningar som inte bara finns här i mittenregionen, utan även då den inre regionen dit man verkligen vill. Och när en spelare väl når den här kronan och hamnar på den ruta eller det område som motsvarar själva kronan, då ska han eller hon slå en tärning där man har 50% chans att skada en av motspelarnas karaktärer, oavsett var de befinner sig på planen. Och om någon karaktär dör på det här viset, då har den spelaren helt enkelt förlorat spelet. Det går alltså inte att börja om med en ny karaktär som i normala fall. Utan man fortsätter då på det viset att nöta ut motspelarna. Man slår en tärning varje gång det blir ens tur, försöker orsaka 1 i skada på alla karaktärer, alla motspelare liksom, tills de då är ute ur spelet. Och man själv står ensam kvar på den här kronan som en ny härskare och vinnare av Talisman. Okej, då har vi alltså sett hur Talisman fungerar, den här nyutgåvan som sagt från 2008 av Fantasy Flight Games. Precis som med Drakborgen-legenden så vet jag att det väl råder lite delade meningar om huruvida det här skulle vara bättre än originalet eller inte. Nu är ju dock faktiskt Talisman, så vitt jag har förstått det, väldigt, väldigt likt just originalet. I synnerhet den första utgåvan då, den som kommer från Black Industries. De gjorde verkligen en liksom bara... De bara släppte spelet på nytt helt enkelt. De gjorde som inga riktiga förändringar till spelmekaniken som jag har förstått i alla fall. För nu är inte jag någon Talisman-spelare sedan tidigare. Drakborgen har jag spelat sedan jag var liten, men inte Talisman faktiskt. För det minns jag inte att någon som jag kände ägde. Här har man i alla fall, som jag har förstått det då, varit väldigt trogen originalet. Fantasy Flight Games har väl gjort om vissa saker. Därför att originalet Talisman är, som jag har hört, lite grann obalanserat i dagens läge. Det finns väldigt konstiga regler där och konstiga kort och sånt här som gör att spelet helt enkelt blir obalanserat. Och samma sak är det egentligen med Talisman. Även om det här är ett kul äventyrsspel att spela, så finns det väldigt många frågetecken i det tycker jag. Dels det här med hur man vinner spelet, att det är en sån otrolig slump att man bara ställer sig där på kronan och så ska man slå en tärning tills alla andra dör. Fantastiskt tråkigt måste jag erkänna att jag tycker. Och det finns vissa kort också som är helt uppåt väggarna, alltså när man får dem. En del besvärjelser är
alldeles för kraftfulla. Nu vet jag att Fantasy Flight Games har bland annat plockat bort en besvärjelse rent utav från då den utgåva som kom 2007 av Black Industries. Så man har gjort vissa sådana här förändringar då för att försöka skapa en bättre balans. Men fortfarande så finns det vissa saker som jag tycker är lite konstiga i Talisman. Och personligen är jag faktiskt van vid att spela med husregler. För då den här vännen som jag var hos och spelade det här spelet hos nu i veckan, Ulrik som han heter. När jag var hos Ulrik och spelade, det är det enda stället jag har spelat just Talisman sedan tidigare. Och han är en sån som tycker om att göra just husregler och balansera alla spel som han köper. Vilket jag tycker att han har lyckats väldigt bra med, för att det är jättegrova skillnader på vad han har för husregler i jämförelse med originalreglerna. Jag tycker han har fått ett mycket bättre spel på grund av det. Och det är det som är tur också, att det går just att göra väldigt mycket förändringar till reglerna. Man kan hitta på väldigt mycket egna saker, som till exempel hur man då ska avsluta spelet. Men som sagt, Talisman är ett kul spel att spela. Det är ett jättebra äventyrsspel ändå. Det tar väldigt lång tid att spela, tyvärr. Mycket på grund av hur slumpartat allting är. Just de här äventyrskorten man kan dra. Ibland får man fantastiska äventyrskort fort man börjar spela. Ibland så får man bara jättesvåra monster istället. Och så går det ganska trögt och liksom för de här karaktärerna att faktiskt lyfta upp sig själva, så att säga. Så man verkligen kan ta sig in till dels mittenregionen men också den inre regionen där man som sagt faktiskt vinner spelet och sådär. Så ibland kan spelet vara lite trögspelat, tycker jag. Men ändå, alltså på det stora hela är det här ett ganska roligt äventyr, eller det är ganska roligt, det är ett roligt äventyr rent utav. Jag tycker mycket om Talisman, jag tycker om att spela det när man väl kommer in i det, när man väl sätter igång och det börjar rulla på lite grann efter ett par spelrundor och sådär. Sen finns det ju väldigt, väldigt många roliga expansioner till Talisman också. Det har getts ut bara senast i oktober, tror jag det var, förra året så gavs det ut en expansion. Och de här expansionerna gör allt från att lägga till fler karaktärer till nya äventyrskort och rent utav utökar spelplanen. Jag vet åtminstone om 2 stycken expansioner där man får nya spelplaner att vara på. Dels har man den här gamla fortfarande, den här jättelika spelplanen som är väldigt vackert gjord, för återigen Fantasy Flight Games, de gör ju väldigt fina komponenter och sådär. Och det finns även då tillägg, som sagt, man bygger på planen så att den blir lite större och det finns nya områden man kan upptäcka och så vidare. Så det är väldigt kul att se att det här är ett spel som liksom fortfarande växer också, och expansionerna är väldigt kul. Så att jag kan rekommendera att ska man ta en titt på Talisman, själva grundspelet, ska man även titta på expansionerna. På tal om Talisman också, en sak som jag inte nämnde, det är varför det heter spelet Talisman. Kanske det finns där folk som faktiskt funderar över det nu när vars talismanen liksom, allt spelet går ut på är att man ska försöka komma till den här kronan och sen ha ihjäl alla andra så man blir herre på täppan, bokstavligt talat. Talisman kommer av att du måste ha en talisman för att ens kunna komma in i den här inre regionen då, där man möter de här prövningarna inför kronan och inför att man faktiskt ska vinna spelet. Så att det är därav talisman då. Man måste försöka hitta en talisman, och det går att göra på flera olika sätt, bland annat i den här högen med äventyrskort. Men man kan få ta på en sån här talisman, ett sånt talismankort på lite olika sätt. Och det är alltså ett krav för att man ska kunna vinna spelet överhuvudtaget. Så det var Talisman, som sagt. Ett kul äventyrsspel som har sina brister tyvärr just i balansen av spelet. Men med husregler så går ju liksom allting att justera. Och vad som är extra kul är just också alla expansioner som finns till det här spelet. Talisman kan alltså rekommenderas till er som tycker om den här typen av äventyrsspel, som har några timmar framför er. Som sagt, tar ganska lång tid att spela, men även speltiden går att justera på diverse sätt. Några sätt har man till och med lagt in i regelboken. Den här regelboken, som sagt, som Fantasy Flight Games har skrivit om sedan Black Industries gav ut spelet, för att deras regelbok var väldigt dåligt designad. Jag har sett den och jag har läst den, och det är klart förbättrat nu. Och då har man även lagt till några varianter på hur man ska kunna göra spelet snabbare att spela. Men det var det, som sagt, för mig den här gången. Jag hoppas att ni har tyckt om den här recensionen. Jag hoppas att ni gillar Talisman. Och så hoppas jag att ni kollar in mig på Facebook. För jag har just skapat en egen grupp då som heter ConraDargo recenserar. För ni vet ju hur det är idag. Finns man inte på Facebook så finns man inte överhuvudtaget. Så gillar man de här recensionerna, då kan man ju alltid gå in på min Facebookgrupp och gilla den. Och där dels ta del av vad jag håller på med just nu. Jag har tänkt att jag ska ha den som en slags blogg, eller vad man nu ska säga, där jag faktiskt skriver då att nu håller jag på med den här recensionen, nu håller jag på och klipper till de här, funderar på vad nästa recension ska bli, och så att man kanske rent utav kommer med förslag. Men det här vill jag se att du recenserar, eller bra kanal, men jag tycker du borde kunna göra det här för att förbättra den, och så vidare. Och så kanske jag rent utav håller någon tävling där
till och från. Jag har faktiskt tänkt att ha en nu när jag öppnar den här Facebookgruppen. Så att ta absolut en titt på den och så ses vi igen om inte annat i min nästa videorecension nästa vecka. Tack så mycket för mig den här gången. Hej då!